En kvalfylld kväll. Slutade med svenskt jubel, men först efter förlängning. Hur kvalfyllt har det varit? Alltså det är himmel, allt mellan himmel och helvete om man genomlider den här matchen. Men det är det som är så underbart med sport liksom. Helvetet varade under den första halvleken för Dennebys landslag, Pape, till Johanna Rasmussen. 2 minuter senare så var det dags igen. På nytt nickskarv av Pape. Den här gången till Charlotte Paske Sørensen och 2-0 till Danmark. Okej, vi har råkat ut för det här någon gång förut, att vi inte riktigt kunnat prestera när det behövs. Men den här gången så var det en kvalmatch och där vi aldrig förlorade någon. Därför var jag aldrig orolig. Nej, skämt att säga. I över 70 minuter så var Danmark i VM. Aslani. Vid bortre stolpen, innerbacken Lotta Rolin. Se till att det blir förlängning. Ja, känslomässigt är det alltså både 100 och 0. Vi svävar någonstans däremellan under hela matchen. Och i första halvlek så får vi inte ut riktigt det som vi vill. Och vi har så himla mycket energi. Och i andra så vi bara bestämmer oss för att ta hem det här. Och vi lyckades. Och det var just Lotta Rolin som grejade VM-biljetten, frispark, Sara Thunebro och Lotta Rolin. Ja, nej, det känns jätteskönt. Det spelar ingen roll. Det är jättekul att göra mål, men som vi kämpade allihopa genom hela den här matchen och vi tog oss samman och det är så jäkla skönt. Vi är så jäkla go i det här laget så att vi har hemma i VM. Det är när Sverige börjar springa, när man börjar ta kampen och visa att man har lite klös som lag och kollektiv. Och när man fyller på löpningar i djupled, spelar varandra i tid, visa att man har bestämt sig att man vill vinna den här matchen. När Lotta gör 2-1 så ser jag att det är en djup suck av lättnad, förstår jag. Vad säger de? Nej, men alltså, fantastiskt bra fotbollsspelare. Jag sa till någon innan, vi har förmodligen världens bästa innerback på plan just nu. Och bara en sån sak. Och så gör de dessutom 2 mål. Det är så sjukt. Ja, vi bara tittar varandra i ögonen och säger, nu jävlar tjej, nu ska vi spela fotboll och nu ska vi vinna det här. Och jag tycker att det är en kamp rakt igenom och vi lyckas vinna den. Det är starkt. Går du beskriva dina känslor? Nej, det går inte. Det går inte alls att beskriva. Det är helt ofattbart. Man är helt tom. Säger vi grattis. Ja, det förstår jag. Framförallt så tror jag att det är bra för det här laget att få den här vinsten med sig. Att man får en mental vinst som är viktig i de stora sammanhangen. Men i de internationella matcherna så måste man vara noggrann i sitt positionsspel. Tänk till exempel i backlinjen. Man måste bilda ny backlinje när det blir en duell. Och att man tar sin spelare. Går bollen över mig, ja, men då får man flytta undan sin spelare. Det finns inte utrymme i de här matcherna att inte vinna de här duellerna.